Vi på SunRoof är ett av Europas snabbaste växande företagen inom grön teknik. Vi gör en otrolig resa och vill gärna med dig på vår resa. Vi letar därför folk över hela landet. Och ni kommer få höra från mina medarbetare vad de tycker om just SunRoof och varför de gillar att jobba med grön teknik. Att jobba på SunRoof är att ta en aktiv roll i en otroligt häftig framtidsresa. Innovation, utveckling, ny teknik och hela tiden med hållbarheten i fokus. Det är vad SunRoof representerar för mig. Jag har jobbat med försäljning över 10 år och det viktigaste egentligen det är att man har en produkt som gör att man kan sova gott om natten när man har sålt bra. Och det är därför jag jobbar på SunRoof. Det bästa med att jobba på SunRoof är att man får med på en otrolig resa mot ett mer klimatneutralt samhälle. Och det gör man med vår fantastiska produkt som inte bara är helt unik utan är jäkligt snygg också. Och vet du vad? Vi har jävligt roligt på vägen. Så hoppa på du med på resan och så kör vi! Jag hittade SunRoof och förstod väldigt snabbt att det här är en attraktiv produkt att erbjuda alla husägare. En snygg och innovativ taklösning som producerar sin egna gröna el och man gör dessutom en besparing. Samtidigt så skapar man en hållbar framtid. Det var därför. Efter 14 år i alpina landslaget så var jag tvungen att hitta ett jobb och jag hade sjukt höga kriterier på vad det skulle vara. Jag vill kunna sova gott om natten, jag vill kunna stå för produkten och visa upp den för världen. Och jag tyckte att SunRoof hade hela den lösningen. För vår kund som skaffar ett SunRoof så får de alltså ett sjukt snyggt tak, så designen är med. Det är klimat- och miljövänligt och så blir det en väldigt mycket bättre ekonomi för hushållet. Så jag tycker den är klockren och jag ser väldigt många glada kunder vilket gör mig väldigt glad. Och vill du också bli glad så tycker du att du ska ansöka och bli en del av SunRoof-teamet för vi behöver hjälp att visa upp det här för andra. Så i länken i beskrivning eller nedan här så klickar ni in er och så hoppas jag att vi ses väldigt snart.